Tjenare! Idag är jag ute i skogen. Jag har med mig murikan. Den hänger på ryggsäcken idag, slipper jag bära den i handen. Tänkte jag skulle göra en krämig chorizo med potatis. Låter detta intressant så häng med! Så där, då har vi kommit fram. Fantastiskt, den här lilla sjön det har varit förut. Här är så himla mysigt alltså. Då ska vi ta och göra upp en eld, så ska vi ha igång murikan. Och sen ska vi hacka ner lite ingredienser. Får vi se hur det här går. Åh jävlar, där gick stolen fram. Ja, det var ju... Ah. Ja, det håller kanske ändå. Då tar vi kniven. Och så tar vi lite pinnar. Idag tänkte jag så här, men vi har ju... Alla kan ju inte släpa med sig en gasbrännare ut liksom som jag hade förra gången. Jag ber om ursäkt för det. Idag tar vi ett annat trick. Tar vi såna här firestarter. Solstickan liksom. Det är ju faktiskt väldigt bra grejer också. Pötta in dem lite mer så. Mm.
Och så ska vi ta våra stekar då. Och otur det här med min lilla stol här. Ja, det ska nog gå. Ja, vilket skönt väder vi har. Det är den 16 december. Nej, 16 september. December, nu hoppade jag lång tid i förväg där. Det var ju inget bra. Och vi har så här fint väder alltså. Det är typ 20 grader varmt ute. Förra helgen var vi ju i Varberg och badade. Vi tog vår husvagn och åkte en sväng. Det var fantastiskt. Vilken dag vi hade där på stranden och så. Ja, kanonbra. Så, då kör vi på den här rackabajsan här. Oj, oj, oj. Det blir bra. Oj, vad det brinner. Nu ska vi då givetvis ha chorizo. Ska ha lite paprika. Här kan vi sitta. Ta bort den så att den brinner upp. Där har vi en skräppåse. Man har alltid med sig skräppåse, det vet vi. Vi kör lite grädde sen i slutet. Vi ska ha lök. Och då kör vi inte med pasta. Jag försöker undvika att äta för mycket pasta. Jag äter bara lite grann. Kör vi potatis istället. Lite kryddor ska vi ha. Tomater. Vitlök. Och en chili. Det här är ju lite av en spansk nationalrätt. Men jag gör en liten twist på den. Så det blir en svensk twist på den. Man måste inte alltid göra som det är recepten. Man får göra så att det känns lite som att det här passar mig mycket bättre så här liksom. Så gör man så. Idag har vi med oss... Tog med mig en riktig kniv. Vi ska ha våra kryddor där med. Då har vi oljan. Och idag har jag dubbelkollat med. Vi har salt med oss. Så. Då börjar vi med att hacka upp potatisen. För den tar ju längst tid. Och det gör ingenting nu om den kokar sönder liksom. Blir lite mjölig och så. Det blir bara godare. Det är så det ska vara. Egentligen ska man inte skära den med kniv. Man ska bryta potatisen så man frigör stärkelsen mycket mer. Nu blev ju stekhällen väldigt varm. Kör på en del olja där. Behöver inte vara för mycket olja heller. För det kommer mycket olja ifrån korvarna. Så. Det är verkligen bra här i våran eld. Jag har fått veträ till där innan de här brinner ut. Så där. Skalar vi upp löken lite här. Det här är verkligen friluftsliv på riktigt liksom.
Det är underbart att kunna komma ut så här och bara laga lite mat. Potatisen rymmer lite där. Kör vi våran paprika. Ni ska veta att det luktar gott här nu alltså. Oj, oj, oj. Oj, vanliga chilikorvar från affären liksom. Jag vet inte hur mycket jag ska göra här idag, men jag blåser på allihopa. Jag kan ju ta hem lite om det blir för mycket här. Skär en gång på längden. En gång två till. Får vi lite småbitar. Detta var en färdig korv. Så den är inte så lätt att rycka ur skinnet och göra bara färsen, så vi gör hela korven. Annars brukar en del bara rycka ur färsen då. Det kan man göra lite som man vill, men det här gick lite bra med här. Eller går gör det väl med. Ja, det här kommer jag ju aldrig orka äta upp, så jag får ju ta med mig lite hem. Sista korven här. Och det är ju bara chili och vitlök som är kort. Chili och vitlökssmak. Så alltså passar det ju bra att vi kör lite extra chili till detta med då. Vitlök med. Det blev bara smulig kvar. Det är som vanligt, man är för starker.
Vitlöken vill man inte lägga ut för tidigt för den bränner sig. Då tar man i här i slutet så här. Herregud vad gott det här är. Det luktar så himla fint här. Med det här med. Nu kör vi två tomater med. Vi får i lite mer vätska. Det är när man skär tomater där man märker om man har en slö kniv. Och det kan ju säga att den börjar bli lite halvslö. Så. Kör vi lite rökt paprika också. Lite salt. Här har vi saltet. Salt. Och lite, ska egentligen ha lite nymald svartpeppar. Men jag hade för mycket att bära på så jag orkar inte släpa på det kvarnen idag. Så vi tar pepparn så här bara. Man spiller en del med den här. Den är för tjock här så att man kommer inte under maten riktigt. Så. Slår vi på lite vatten. Jag tar en slurk jag med. Gött. Det här får koka in riktigt. Sen när vattnet har dunstat så drar vi på lite grädde. Det är egentligen det som är twisten. För det är egentligen så här rätten är med bara vatten. Men jag kände att jag vill ha lite grädde i också. Vattnet gör ju det här så att potatisen kan koka ur riktigt och bli riktigt. Riktigt mjuk och god här. Ja.
smaka lite mer kanske. Ja. Väldigt bra. Kan jag chilla en stund. Sätta ihop elden lite här så det brinner ur allting. Vad gött. Man har tagit en öl egentligen, men jag får nöja mig med vatten. Jag har i bilen några kilometer bort så att jag får åka hem sen. Fint med att de har byggt ett riktigt vindskydd här. Det är ju för det här spåret jag är på här. Det ingår i den här 3-mila slingan vi har fått i Borås. Så då kan man köra sin övernattning här. Det tror jag kan vara riktigt fint. Vi ska gå den lite längre fram i höst här faktiskt. Men inte just nu. Det är mycket att hinna med på veckorna. Det blir skillnad när man lagar mat på murikan så här när man använder eld. Mot när man är hemma och kör med gasol. Jag har ju även kört något avsnitt med gasol på den här med. Men när man har elden här, den här röken och det. Det gör att man får en helt annan smak på maten. Det blir något så fantastiskt. Lägg på lite mer ved där så. Börjar nästan stanna upp lite. Kommer igen. Vi kör i grädden. Det här behöver man ju inte göra då om man inte vill. Spanjorerna gör inte så. Nej, jag gör så. Jag gillar krämig gräddmat. Jag låter det här koka ner lite här till en god konsistens och sen kan man äta. Potatisen börjar mjukna lite. Det är lite kvar där. Det här blir perfekt det här. Och vill man inte ha potatis till detta, skippa potatisen. Koka pasta vid sidan om och slå i lite pasta. Det blir också görgott. Kan jag lova. Kan jag ju dubbeldoppa och dubbeldippa med den här för att det gör ingenting. Det är bara jag som äter. Det är skillnad om jag lagar mat till 10 andra personer, då gör jag inte så. När jag gör till mig själv, då går det bra. Ah, vilken dag jag fick här. Fantastiskt. Ska jag ta lite av det här goda och lägga upp på tallriken. Oj, oj, oj. Så, ska vi prova detta härliga. Det är ju
Det är fantastiskt gott. Det märks verkligen att man har lagat det på öppen eld, alltså. Väldigt gott. Ja. Som sagt, vill man inte ha potatis i byt i pasta, men det här var väldigt gott. Enkelt, man lagar allting i ett svep bara. Smick, smack, färdig. Mm. Oj. Bra smak av chilin och vitlöken och det, men det blev inte för mycket liksom. Det kunde nästan haft lite till. Man behöver inte vara så rädd när man drar på. Men man får ju kolla också vad det är för korv man har, vad den smakar, så det inte är för mycket i den. Ja. Låt elden brinna ut och sen ska jag vandra till bilen och sen åka hemåt. Ja, det var gött att äta lite. Man är riktigt mätt och belåten. Ja, nu är hösten på väg. Jag såg här borta. Börjar löven bli gula på björkarna. Och, ja, kommer mörkret här snart. Men det längtar vi inte efter. Men det får gärna bli höst, men mörkret vill vi inte ha. Ja, gillar ni det ni har sett? Glöm inte att tumma upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Då tackar vi för idag. Hej hej!